Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den heliga Andes gemenskap vara med er alla. Kära vänner, under fastan har vi strävat att i botens och kärlekens anda bereda oss rätt att fira påsken. Idag har vi samlats ute i Kungsträdgården för att med hela kyrkan komma ihåg hur vår Herre Kristus drog in i sin stad Jerusalem. Han gick lidandet och döden till mötes. När han uppstod från döda fullbordade han påskens mysterium. Låt oss nu med hängiven tro följa honom på hans lidandes väg, så att vi får del av korsets nåd och uppståndelsens härlighet. Amen. Låt oss bedja. Allsmäktige, evige Gud, välsigna dessa gröna kvistar. Och låt oss som i jubel följa Kristus konungen, i honom finna vägen till det himmelska Jerusalem. Han som lever och råder från evighet till evighet.